13 och 14, här är en värdetabell till funktionen y är lika med kx plus m som ni ser här. Bestäm m, bestäm lutningen k, vilken är funktionen. Och det är jätteviktigt att ni förstår vad det är m. M är hela tiden är när x är lika med 0. Det måste ni tänka på det. Att m är lika med y-värde när x är 0. Som ni ser, tittar här. X är 0 och m är negativ 3. Så min m är lika med negativ 3. Alltså y är lika med m när x är 0. Det är svårt för elever att förstå, komma ihåg det. K nu då. Det ska vara litet k, men jag kan inte göra det just nu. Det betyder att varenda x till höger, alltså från 0 till 1, så tittar jag skillnaden, eller hur många gånger går jag upp eller ner. Och så ser jag här att det blir minus 2 mellan dem. Det är också minus 2 mellan dem. Så varenda steg i x så går jag ner 2 steg i y. Så det ska vara negativ 2. Så har vi c. Jag kan inte se c nu. Okej, c. Så har vi vilken är funktionen. Så y är lika med kx negativ 2 x minus m, alltså m är negativ 3 som jag har skrivit där uppe. Så det var